jag växte upp i de här bergen. Det har format mitt konstnärskap för att jag tänker att om man är i ett landskap under de perioder i livet när man är som en bergsknalle som sen nöts ner till sand, alltså att det är i vissa tillfällen i livet när man är ganska utsatt, så finns det något som heter själens landskap, och jag antar att det är en väldigt bra anonym fond till att skapa på. I think the decision to become an artist was never easy, but I had to come to an acceptance of it and stand as one of the last people in a long row of human beings that has dedicated their lives telling stories by painting pictures on cave walls. There is a world before and beyond language, an ancient primordial world. We all sense it, some to a bigger extent than others, hunter-gatherer. There was a language of images before these letters, a painterly language that many still intuitively recognize. We don't always know how to decipher this language verbally, but we feel it calling us from the forests, the mountains, the oceans, and the caves. Hunter-gatherer painter, reaching out, tapping our senses, activating our emotions, connecting us to the beyond. Det är ett jävligt bra hus som jag har ärvt, som är som två skitstora ateljéer där nere, som är som två lungor. Och så ligger det helt åt helvete, nära en fet, ful väg. Och det gör ingenting. Det bästa är liksom inte det man väljer själv, utan det som väljs åt en. Alltså ibland så drömmer jag om att vinden ska braka ner över mig, för att alla kläder som min mormor och min moster och min mamma har samlat på. För i vår familj är det som att kläder är typ viktigare än mänsklig kontakt i vissa avseenden. Och ibland så tänker jag att, liksom att vinden ska bara braka av tyngden av det där. Finns något speciellt med Hälsingland? Men det gör ju inte det, utan det viktiga är ju bara att det är mitt landskap. Alltså att jag vet vart solen går ner, vart vattnet står som högst på våren, hur liksom de där växterna ser ut när första frosten har varit där. Alltså jag har liksom en lokalkännedom som jag inte kan ha över en annan plats. Och det är viktigt, för på samma sätt som jag har gjort mina 20 000 timmar med färg. Det blir lättare att måla för, alltså de första åren, det är så jävla tungt att måla när man inte kan måla. Det är typ som att få, liksom fast föda fast man inte har tänder. Och så är det som att målningen eller måleriet är den här fasta födan som man ska tugga liksom med och trycka tungan mot gommen. Och efter den 8 minuter i ateljén med måleriet så var jag helt slut. Och så var jag tvungen att gå ut och supa. Och det har liksom verkligen förändrats. För att efter 10 år när man har målat och målat och målat genom allting. Nu är måleriet som ett... Det är faktiskt som ett till organ. Alltså det är typ som att penseln är som en liksom lång förlängning. Och måleriet, eller liksom färgen som jag blandar, är typ mer tankar och mer exakt ibland än vad jag kan tänka mig fram. Och så blir det som en så här lyckad organdonation, typ som att så här, man får någonting andas som ligger utanför kroppen, fast det är måleriet. Och så var det ju inte förut. Nu är det ju liksom, nu är det lätt att måla. Och så har man en verktygslåda som är större än vad man kunde drömma om innan. Det är extremt självgod nu.